Är någon som vill ha den här? Är någon som vill ha den här? Är fortfarande någon som vill ha den här? Ser du? Oavsett hur ful och smutsig någon än är så har den samma värde. Jag tänker berätta för dig om en tjej. Vi kan kalla henne Lin. Dagligen tvingas Lin leva med att utfrysa sina kamrater, bli sparkad på, att bli utlämnad av sina lärare. Dagligen går Lin omkring och bär på en klump i magen, med gråten i halsen, en ständig nervositet. Överallt utanför husets dörr. Lin vaknar varje morgon, ofta ganska glad, eller ja, i alla fall ett par sekunder. Sen kommer hon ihåg. Känslan av att känna sig misslyckad, missanpassad, oviktig. Jag vill att du föreställer dig hur du skulle känna om du varje dag vaknade upp med den rädslan för att prata, för att skratta, för att visa vad du älskar och för vem du älskar. Lin är inte ensam. Varje dag drar tusentals barn och ungdomar sig för att gå till skolan. Vänta, sa jag tusentals? Förlåt, jag menar tiotusentals. Tiotusentals barn av era barn i lågstadiet, i mellanstadiet, i högstadiet och gymnasiet. Dessa barn får kämpa 7 dagar i veckan, dygnet runt, året runt. Allt för att överleva. Hur kan du som vuxen titta bort när ett barn med exakt samma rättigheter som dig, får sitt ansikte nedtryckt i skoltoaletten eller blir upptryckt mot väggen? Ett barn talar inte ut. Ett barn säger inte ifrån. Ett barn har inte den styrka som krävs. De behöver oss vuxna. Kuratorer, lärare och frivilliga vuxna. Det är vad som krävs. Vi måste få barnen att våga yttra sig och att våga sig ifrån. Mobbning, kränkning och trakasserier. De kan kännas väldigt tunga och obehagliga att prata om. Och frågan vi då ska ställa oss är, hur känns det att uppleva? Vi vuxna kan inte och vi ska inte kolla bort. Jag vill att du med och påverkar. Jag vill att du ska vara en av dem som på något sätt hjälper ett barn med en vardag lik Lins. Jag vill att du inte är någon som blundar. För den här Lin. Hon är lika mycket värd som den här Lin. Min Lin tog sitt liv förra våren. Hon orkade inte mer. Hon såg ingen mening med att fortsätta kämpa. Lin var 13 år. Jag har valt vem jag vill och vem jag tänker vara. Nu har du ett val. Tack för att du lyssnade.